snackat som Walter med mig, Valle Fo och... David, Ragnarok, vem ni, vad ni vill säga. Nej, just det, vloggen kom inte upp. Nej, för vi slutar aldrig den. Men, nej. Idag kör vi Diablo 3. Jag skulle nyss ha sett mitt ansikte. Idag kör vi i alla fall Diablo 3 och vi står här och dansar. Ja, vi ska fortsätta med detta. Ja, nu är vi samma mission. Vi ska in på den här planen. Bam. Så, nu är vi i... Det där var fel. Det där var fel. Vilken portal? Den som... Vart är du? Vänta. Nu är jag... portalen här. Nej, jag... Var gick jag in nu? Vart är du? Jag vet inte, jag är i spindelgrottan där man möter en spindel. En spindel. Okej, vänta alltså. Hej. Nu ska vi in här. Ja, nästa boss blir det Butcher. Ja, det kommer vara nästa avsnitt. Tror jag. Ja. Eller jag vet inte hur långt vi har kvar. Det är inte jättelångt kvar. Oh my god. Fortfarande tänker på Splashit. Riktigt splashigt. Om ni ingen tittare typ som vi, så kolla inte på detta. Vi har 300 andra videos, bla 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 bla. Så gå in på dem och kolla. Men kolla gärna på den här, för vi vill ha fler visningar. Kan vi nå 1 miljard visningar här, så blir jag glad. Kan vi få 1 miljard likes? Ja. Ja. Så nu är de blindade. Level 16. Va? Haha! Du, nu levelar du upp för mig. Nej, nu ska jag få den här. Nej, det så du. Vänta, nytt skill. Jag tänkte gå vidare. Där den här Savage Beast. Tänker jag. Man hör bara hur du står där och klickar på musen. Wow. Hej och hå, grodans tå. Va? Hej och hå, klappar på mormors tå, säger Mael. Just det. Nej, men du, gubbe. Slå på mormors tå. Nej, det klappar på mormors tå. Okej. Okay. Du hörde mig. Jag fick någonting. Ja. Nej, vänta. Jag har fullt inventory. Oh my god, jag har nästan inget i mitt inventory. Hur kan du ha fullt? Du tar ju upp all skit jättebra. Som finns. Du tar upp all skit som finns. Vänta, jag måste gå tillbaks. Ja, spela trumma. Du har ändå lite skills. Okej, vi drar. Vänta. Jag bara går runt här lite. Här har vi några. Passiv skill. Transcendence. Vänta, alltså, vänta lite. Stanna där du är. Okej, jag skyddar dig. Jag ska bara göra så här. Jag ska bara gå och sälja allt mitt skit. Du förklarar dig själv. Ja, jag skyddar mig själv här. Det här går bra. Jaha, du är tillbaka till New... jag tänkte New Vegas. New Vegas, jag menar, vad heter det? Vad heter det landet? Nya Zeeland, just det. Vänta, map. Nya Vegas. Vart är du? Där, teleport. Så. Hej. Find the Kastra staff. Ja, vänta. Ah, du är också level 16 nu. Vi ska till Cave of the Moon Clan. Oh shit. Spindlar! Fej! Bife spindel förbi. Nej. En kista. Dåligt. Guld är bra. Ja. Ja. En till bloody chest. Vilken var inventory just det, den? Jag går så jättelång. Jag tror det. Vänta, är du i andra grottan där? Där borta är du. Nej, jag är inte i andra grottan än. What? Spiderling. 3 flit.
Hej, spindel. Ja, men dödar du den? Ja. Alex, be till mig. Ja, där var det tomt. Du ska hitta allt. Wow! Och om ni undrar så är jag sjuk. Ja, det är därför han låter som en kratta. En kratta, ja. Ja, jag vet inte om... Jag vet faktiskt inte hur kratta låter, men de låter nog så. Ja, något sånt. Om ni undrar så lever jag. Bara om ni undrar. Kanske trodde att jag var död. What? Dark Moon Clan Warrior. Hey yo. Hey ho, let's go. Level up. Nej, jag bara skojar. Ja, tänkte det. Jag fick ett achievement. Men den var jättedålig. Den var dålig. Vilken hur mycket skada har du på din, vad heter det, ditt vapen? Vi kan kolla. Eller, vänta, stanna här. Hur jag, många procent har du? Om du håller över det så står det, jag har 53,7. Jag har 95,10. Va? Ja. Hur fick du den där? Jag vet inte. Oh my god, jag fick asmycket grejer. Jag fick massa guld. Jag fick inte massa guld, jag fick massa grejer jag kan använda faktiskt. De kan vara bra. Dålig, den där var bra men jag kan inte använda den. Dålig. Ingenting var bra ju! Bam. You are defeated! Vänta, hur du ser. Ja, varför inte? Defeated. Hallå, defeated. Defeated. Ja. Hallå. Vänta, vi måste... Okej, klicka okej. Ja, jag har gjort det. Men hallå. Men vad händer? Klicka på den där altaret och sen klickar du på okej. Ja, men jag skjuter iväg tornados istället. Jag klickar inte ens på tvåan. Okej. Men jag säger det, mitt tangentbord är skruttigt och därför så typ fastnar tangenterna. Mm-hmm. Jag går den här sidan så går du den andra sidan. Ja, det är massa personer här. Det är ett levande träd, en sån där buffel och massa små tjurar. Yeah. Åh shit, jag kommer dö. Nej, inte. Vänta, jag är på väg. Kolla här, det är svinmånga här, jag kan inte röra mig. Vänta på mig, jag är på väg. Vi står mitt i sörjan. Boom. Hur mycket är du på ditt level? Jag är lite över hälften. Jag med. Nu blev det tyst. Jag satt och var koncentrerad därför, mina kära tittare. Det är inte så viktigt att vara koncentrerad när man kör på Easy. Nej. Vad finns här? Jag hittar någonting! Teleporta till mig, klicka på M och sen klickar du på mig. Jag är i en battle, jag kan inte göra det. Är du i battle då? Det är massa tjurar här. Så. M och så klickar jag på dig. Gud vad onödigt. Vänta M. Nu. Vänta. Så, här. Jag vet inte om vi ska vara här, men vi är här. Ja, från här. Jag tror vi ska vara här. Hej, prästar. En präst. Den där attacken är OP! Kan man köra här? Nej, kör här. Sja.
Ja, du står där borta. Jag går vidare. Den ena personen är sjuk och den andra är jättetrött. Ja. Jag har varit en hård dag här i skolan. Nej, det har det faktiskt inte. Eller typ, jag vet inte. Vet inte. Ja. Följ mig på dig, Shubba. Fa? Ja, skitsamma. Jag sa följ mig på Facebook, men jag har inte Facebook. Okej. Okay. Följ han på Facebook som han inte har. Han heter ingenting. Nice. Sök på det. Bam, bam, bam. Följ mig på Twitter, Instagram, cringe.io och valufo www.valufo.snabla.hashtag-inte-sponsrat.se. Oh my god, de här var OP. Kom hit och slåss. Era gamla liv. Kom till mig. Jag kommer. Åh, oh, yeah. Lär du? Nej. Bra. Bra? Jag fick braxer. Vad är det med dina konstiga namn på grejer? Ja, men jag vet inte vad braxer är. Det är ju byxor. Ja, oh, men det är konstigt. Men det är kul. Okej. Okay. Kom, ja! Vänta, Watch Tower level 2. Här är någonting. Merchant. Jag drar. Ja, oh, hej då. Ja visst, han kan följa med om han vill slåss. Han slåss inte speciellt mycket. Han är en smed, vad tror du? Så, då har vi idag då. Jag behöver... Greetings friend, one of those dirty scones just stole my ancient. Ja, här kommer jag ihåg! What? Joel Skabard. Men på riktigt. Will want of slaughter. Jag blev ju deprimert. Blev deprimert. Ja, hur mycket har du nu på level? Nästan. Jag är på sista raden. Aha, level 17. Herregud. Herregud, min Vänta, skapare. Vänta, vi ska hit bort. Herregud, min skapare. Vi ska hitta. Vi måste hitta oss. Kom igen. Jag är här. Jag slåss, det är så jag gör. Du gör egen musik till det. Jag kan lägga in lite konstig musik här. Jag kommer dö. Du fryste han precis innan han slog, så det såg ascoolt ut. Level 17! Bra. Låt se här. Suicide Strike. Crippling Wave. Hur ska vi komma dit? Okej, här. Inget nu, okej. Okay. Jag har massa nu. Skön! Ha! Såg du det där? Storm armor? Skön! Nej. Hej! Coolt! What? Jag är så sjukt OP nu att det är sjukt. Ner dig. Kolla nu. Skön! Den här, gud vad lång cooldown den hade! Trevligt. Wow. Nej, men du skojar. Tråkigt. Nu, det här kommer bara vara en video där vi letar efter Kassrasa. Du, Walter, stoppa vi den tills vi har hittat den här Kassrasa. Det blir lättare för dig. Vi kommer sitta här i 40 minuter typ. Jag tar, de får kolla på det här, för de gillar visst det.
Vänta nu, då kollar jag på YouTube här. How to find Xa... Men på riktigt, hur många grodor ska det vara? Ja, hur stavas det? Jag vet inte hur det stavas. Kastra. Kastra. Jag måste bara sälja lite skit. Jag har tagit på mig för mycket. Jag är tillbaka till Tristan. New så. Tristan. Vänta nu lite. Jag hade funnits en tutorial. Vart är han? Jag vet var den är. Nej, jag sålde mitt vapen. Jag sålde mitt 90 vapen. Nej, jag får använda mina jag får använda de som är level 21 nu, eller de som är skala 21. Vänta, vart är du? I New Tristan. Varför är du där? Jag är tvungen att handla lite, vet. Ah, jag hittade den. Teleportera den till mig när du är ledig. Är ledig. Jag hittade den. Tror jag. Du ska med typ. Jag vet inte riktigt, men jag tror... ja, jag hittade den. Jag behöver hjälp här, de attackerar väldigt många. Hjälp till. Nu. Tyvärr, jag kan, I can't. Jo, det kan du. Nej, men det är lugnt, jag fixar det själv, för jag är så pro i. What? Kom nu. Skjärn. Men jag har en attack som gör ascoolt grej. Ja, här är barrikad. Jag spamklickar bara alla mina knappar så. Det är så man vinner på Diablo 3. Om du spelar Diablo 3, spamklickar alla knappar ni har bara. Det är värt det. I'm here. Hej hej. God dag. Ja, nu får jag använda Nubia vapen istället. Ja. Men vänta, du kan gå tillbaka och så kan du köpa tillbaka det du har sålt. Just det. Herregud. Var det verkligen så länge sedan, Walter? Ja, det var det faktiskt. Det var typ över ett år sedan. Nej, det var inte över ett Nej. År sedan. Det var ett tag sedan. Grej. Shit, den kostar ju 6000. Ja, köper den. Men 6000 är ingenting. Speciellt inte på det här spelet. You find the Lurk Manor Courtyard. Jag följer bara stigen. Jag har inte ens råd. Skojar, har du inte ens 6000? Nej, jag har 2010. Hur har du så lite pengar? Punk. Nej, jag vet faktiskt inte. Det är ju sjukt. Vänta, jag kommer till. Det är ju sjukt. Vänta, jag kommer se om jag kan köpa det åt dig. Vänta. Där är den. Jag ser den inte. Ser den inte? Vad heter den? Jag vet inte. Men det står. Men vart är den någonstans? Men på riktigt, vad är den? Vad är skiten? Men ta buyback items. Buyback item. Den borde inte kosta så mycket. Men kan jag ge dig guld? Vet inte. Klicka på han. Jag skiter i det. Jag drar. Vänta. Hej då. Ja. Vi drar. Vi ska inte till Northern High. Måste vi gå runt igen? Alltså, jag orkar inte, mannen.
Mamma. Nej, men vi måste ju göra om allt. Kom nu. Vilket allt? Jag är allt. Är jag? Oj. Nej, du går fel. Förlåt. Förlåt. Hallå. Men och så är det där igen. Men vänta, gick jag helt fel? Jag är helt knasigt. Nej. Hur kan du åka så långt fort med det? Du skojar! Hur kom jag dit? Nej, tyvärr, jag skojar faktiskt inte. Jaha, vi ska hit. Så. Är du snart level 18? Ja. Ja, men. Men min attack levlar upp jättesnabbt. Okej, skippa alla mobs, jag orkar inte. Han levlar ju upp på det. Ja, det är sant. Han signalerar. Han slog på trumman. Han slog på trumman. Han slog på trumman min. Nej, han slog på stumpen min. Så han slog på stumpen min. Han slog Vänta. På stumpen min. Ja! Ja, nu kommer vi möta Magda tror jag. Eller det Nej, det gör man måste... i... Det gör man i... Det... Akt 2. Kapitel 2. Nej. Explore your expander. Åh, nu måste man gå runt hela bajsen. Ja, level 18! Woo! Levlar jag om dig nu? Ja. Yeah! Vänta. Fixa här. Exploding palm. The flesh is weak. Deadly reach. Searing grasps. Wave of light. Ja! Skojar du med mig? Du ska dö. Så, det här var den. Den. Så, Ank. Vart ska du? Vart går du? Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen. Ja! Där är Magda. Men vi ska inte döda henne. Nej, men vi ska döda alla andra. Oh my god. Ja, det här var ju svårt. Så. Ja, prata med Magda. Varför inte, liksom? Wow, jag har så mycket saker att sälja. Var ska vi? Ja. Jag hittar man, bättre stav. They did horrible things to us. They are dead. Så, skippa. Så, nu ska vi in på oss hit. Gå ner här. Ska inte dit. Ska inte på den. Förlåt. Wow, jag är här borta. Var är jag någonstans? Cathedral Garden. Klicka på map, sen klickar du på mig, sen klickar du på teleport. Okej. Halls of Agony. Nej, inte det här stället. Ja, men nej, det är ju det Butcher stället. Ja, men det är bra att det Butcher kommer med i avsnittet. Det är något intressant i alla fall. Vänta, kolla nu. Jag har hjälmen igen. Shardang! Ja, hjälmen. Just det. Dark Cultist. Shit, jag fick upp kartan mitt i huvudet. Mitt i huvudet, okej. Okay. Göteborgska, vet du. Jag är helt en göteborgare. Nej, det där är inte göteborgska då, va? Nej. Det lär du ju inte göteborgska då, va? Då, va? Ja. För jag är ju snygg då, va? Åh, titta inte. Gå inte in hit. Gå inte in hit, sa jag. Vad? Det ligger ingen människa här direkt. Men det är mycket Nej, blod. Nej, men det är en sträckbänk. Vad sa du? Ja, just det. Hej, det är ett lik här. Det är ett lik här som är utsträckt. Ja, den heter sträckbänk. Det var en tortyrgrej som är riktigt äcklig. Kan du inte snulla? I alla fall, yngre tittare kollar här. Så där straffar man folk förr i tiden. Ja, sex. Jag vet inte när det var. Jag vill inte ens veta heller. Okej. Leorix Manor. Va? Så här, ett år sedan. Jaha, vi gick fel. Ja, bra. Nej! Okej. Du börjar bete dig som Axel. Ja.
Ja. Svar ja. Måste man slå två gånger på den här dörren? Ja! Kom! Fort! Fort som attan! Ish kommer! Det räcker med att säga ish kommer. Okej. Okay. Rostig dörr, varför inte? Åh, gå inte in dit! Vad händer här? Jag vet inte, jag vill inte veta heller. Det är krig här inne. Nej, det är det inte. Jo. I alla fall, detta stället kallas för... Höger eller vänster? Vi går höger. Woo! Jag går vänster. Okej. Okay. Swag, swag. Swag, swag. Åh, nej. Ja, kom hit, kom hit. Kom hit. Nej, den dog inte. Ska vi dit? Jag vet inte, jag tror det. Det finns massa vägar här borta. Det är sågar som hoppar ner på en. Jag hittar en sån här treasure goblin. Ja, vänta, jag kommer. Vänta, det är bossar. Va? Ja. Ja, vilken... Ja, vänta, min telefon ringer. Ha. Pausa videon. Nej, jag stannar här. Åh, hjälp mig. Defenda mig då, vänta. Jag kan inte defenda dig, jag måste defenda mig själv, tyvärr. Jag har jättelite liv och jag kommer dö och jag är fru. Va? Vänta, det... Så. Jag är på väg mot dig. Ja, jag är level 18 i alla fall. Jag med. Jag är nästan level 19. Oj, jag blev precis level 18. Oj, jag har massa vapen jag får inspektera. Här var ett blodigt rum. Hej, hej. Vet du vad, jag kommer typ droppa alla mina bajsgrejer här. En dålig grej, jag kan inte sälja dem. Hur mycket man kan sälja för pengar? Nej, nu har jag kommit om igen. Nu har jag gått i cirkel. Vänta. Vi ska gå till höger då, där uppe. Oj, tortyrrummet. Hej då. Vad är det för tortyrrum? Jaha, det är sånt där. Vänta på mig! Okej. Hej, hej. Ja, nu går igenom de stora sågarna. Ja, fast det är inga sågar. Ah, jag blev skadad av en. De gör egentligen ingen skada. Typ. Varför skadades du då av dem? Man skadades av dem, fast man skadades inte mycket, så... Okej. Okay. Så, katang, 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 katang. Så, inte ha så vägen, go to the Highlands Passage. Men vart är du? Jag är nummer två. Jag med. Vänta, det är kultisk Grand Inquister. Jag behöver hjälpa dig. Oh, jag ska bara, jag behöver inte alls hjälp. Jag är så pro. Tänk så kommer jag till basen utan dig nu. Nej, det får du inte göra. Jag är väldigt nära basen nu.
Jag tror att Du behöver jag inte gå in i den. Jag tror att jag har hittat bossrummet. Vänta på mig Ja, bara. Jag väntar. Jag fightas lite här utanför. Shit! Vänta, jag gör så här bara. Det är lite lättare. Oh my god, vad mycket! Vad mycket! Mycket, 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 mycket hjälp! Oh, shit. Jag har också lite kompani här. Ja, fast det är inte bara lite här borta, utan det är världens krig. Oh, ja, jag står här utanför och fightas lite. Oh my god, oh my god. Shit, shit, pommes frites, karta, hej och hå. Hej karta, snålblå. Snålblå. Jag kommer jätte... inte förbi. Får jag bara komma förbi? Ni är otrevliga. Du slår mig inte så, jag kan ju skada mig. Så nu har jag dött en liten boss själv, för jag är så pro. Nu klistrar jag teleport. Så, nu börjar jag vara direkt. Så. Vi ska hitåt. Amen. Det står ju till och med pilen, vad fick du så här dåligt? Jaha, jag kollade inte på kartan. Den var bra. Så. Ja men dig, så är det äckliga hund. Jag vill inte ha ett event. Nu kör vi, är du beredd? Rescue the man in the trapped in the Iron Maiden. Är du inne i bussen? Nej, vi är utomhus nu igen. Kan du vänta lite? Nej, okej, nu kanske du hinner fatta mig eftersom att jag är fighter så här. Du behöver inte springa i vad som helst. Speedrun är inte direkt. Vi gjorde det. Ja. Så det blev en dålig speedrun. Åh, jag har ingenting som jag kommer snabbare fram. Jag gillar inte det. Alltså, kan du ta det lugnt? No. Ja. Och nu är vi... Spöke! Va? Det är ett spöke här med som inte har något huvud. Just det, nej tack. Trevligt. Hej hej! Åh nej, det är det här! Vad fick du med på det? För att jag är snäll. Men det är inte värt det, vet du. Jag går höger, du går vänster. Okej, jag kan gå vänster. Hej fetis. Vem är en fetis? Du. Ja, inte. Det var starka ord. Ja, starka ord från en liten man. Ja, men det är tjockis va? Jag sa ju det. Vem är tjockis, sa jag. Men... Nej, det vet oj, vi ingenting då. Om. Tre stycken tjockisar. Oj, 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 oj. Jag är vanligtvis en smalis. Men, ja. Ja, jag med. Ja, jag fick en ring. Ja, level 19! Nej, men du. Nej, men du. Ja! Nu har jag min 4-attack så jag kan spamma mina grejer snabbare och bättre. Så, ingenting mer. Waka, waka! Waka, waka, wa! Så jag skulle inte bli. Waka waka wa. Hej Sam. Okej, direkt med beatboxen där. Okej. Tack så mycket. Varsågod. Thank you very much. Thank you very much. Så. Tjenare! Alltså vi måste göra på så många. Det skulle vara lättare om det var tre stycken. Tre stycken människor i en båt. Va, vänta, jag tror jag hittar stället där det butcher är. Vänta, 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 jag sitter fast här. Vänta, jag kommer. Jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö. Jag har ingen health potion och folk skjuter på mig. Hjälp, jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö.
Jag är på väg, jag är på väg! Jag kommer rädda dig! Jag räddade dig! Jag tog en health potion. Och du överlevde, tack vare mig. Tackar. Varsågod. Åh, vänta på det där. Det där är konstigt svärd som du kan ta. Det var så bra. Nej. Vad snyggt. Mm. Coolt. Kom, följ efter mig på vår vackra resa. I fablernas värld. Du. Och ni gamlingar som kollar på det här så vet ni vad jag pratar om. Ja. Där är bossen, men vi behöver två still. Två still. Bra Sverige. De är här borta. Så om vi fortsätter gå framåt så kommer vi se dem. Ja, hitta! Jag har hittat! Jag täcker dig. Så, perfekt. Bam, skjortan, skjorting. Skjortan, pom. Om ni undrar vilken svårighetsgrad vi kör på så är det easy. För detta ska gå på en snabb. Nej, just det, vi kör på expert. Just det, för vi är prenumerera på kanalen så får ni veta. Prenumeranta. Prenumeranta på kanalen. Får ni se hur len jag är. Nej, vi ska inte dit. Va? Måste vi döda varden? Vilken vard? Han som är här, han ska vara här. Du menar Ward? Ja, hej. Warden. Ja, fast hej. Han var ju lätt. Ja, hej då. Ja. I tål. Okej, okay. Oh, skönt. Men! Nej, varför använder jag inte potion tills bossen? Du måste vänta. Okej, nu går till bossen! Var är bossen? Save, search for the chamber of suffering. Här! Vänta! Teleportera dig bara! Okej, okay, det kan jag faktiskt göra. Vänta. Big man också. Hej och hå. Slå på en banankakas tå. Nej, jag faktiskt. Åh, banankaka är gott. Nej, jo, nej, jag vet inte. Jag har aldrig smakat. Har du inte smakat på banankaka? Har du inte smakat? Chamber of suffering. Och nu ska vi ner där. Då dör jag tål. Och när vi... oh, det är ingen sån där tortyrkammare. Allt här är tortyr, mina damer och herrar. Om ni undrar vad det är, så är det lite tortyr. Ja, på skolan. Trevligt. Vi ska till vänster så mycket vi kan. Ta alltid till vänster i en labyrint och vet ni hur man hittar tillbaka. Ja, nu måste vi få teleportaren. Nej, du dödade han. Gjorde jag. Bra där. Kolla, det står där nere. Value first and yard at Threshold Goblin. Davve 27. Nej, Davve 27. Haskell at Threshold Goblin. Ja. Ja. Ha! Vet du, det står i chatten. Value for says. Your defense are nothing. The god strikes through me. Ja, klicka på någon sandal. Jag skiter i dem, jag vill bara döda bossen och sen gå och spela Garry's mod. Strax, switch, så bang, dö. Trevligt. Tackar, tackar. Okej, fortsätt gå, fan vad dö i ett hål. Okej. Hejdå. Hej, det är de som håller på att döda mig förut, jag hatar dem. Dark Berserker. Ja, vänta på mig så jag kan döda dem åt dig. Ja, trevligt. Level 19! Så, du vet sen på bossen, då ska jag spamma alla knappar som går att spamma. Okej. Okay. Så gjorde jag på varje boss på... Okej, okay, jag är vid bossen, jag är vid bossen. Vänta. Okej, okay, jag står precis utanför. Står här och gör lite skills. Gjorde du slash dance?
Vad sa du? Flash Dance. Flash Dance. Ja, vänta, vänta. Tjejen bara sa för dig. Slaskdans. Ja, slaskdans. Slaskdansen. Okej, okay, Red. Suffering. Nu kör vi. Ja. Det bortkör, gott folk. Das bortkör. Nia must be back in tusen. Crying over her old man's corpse. She'll soon have another one to cry over doors. Meet the butcher. Ja, att inte. Nu kör vi. Så, nu kör vi. Vad säger Varför han? Varför inte? Fresh meat! Nice. Rar. Ja, men vad fint. Ja, trevligt. Okej, okay, The Butcher som vanligt är en skitstövel. Jobbig boss. Nej, faktiskt inte så jobbig, för det är bara spamma knappar. Om du kör Diablo 3, spamma knappar på bossen. Det är lätt så fint att göra. Nej, jag vill köra på Inferno. Nej, det ska vi inte göra. Jag vill testa det någon gång. Kör en rush på Inferno. Rush? Ja. Ah. Alltså vi rushar Inferno. Så vi inte, lite grejer. Du gillar visst att säga varför inte. Oh! Boots. Legendary boots. Legendary wand. Ej, den där vill jag. Den där har jag nu. Shit. Är den bra eller dålig? Den är bra. Typ. Så, fast den var sämst, så jag kastar ut den. Nej förresten, jag kan ta den. Men som sagt, nu har vi dödats bort er, så att, tack för att ni har kollat. Glöm inte tumme upp. Prenumerera! Ge en fet kommentar. Så ses vi i nästa video. Mm-hmm. Ha det bra och hej då!